vara nöjd med min bildberättelse och det är dags att börja förhandsgranska den. Och då kan jag klicka här så kan jag då se hur den har blivit. När jag är nöjd så går jag vidare på dela. Och då tänker jag att jag vill publicera. Men då är det så att här har man valt att begränsa delningsfunktionen för oss på Ängelholms skolor. Så att för att kunna publicera den så behöver jag göra så att jag går till hämta. Och då hämtas videon ner till min enhet. Den lägger sig under nedladdningar. Tar en liten stund innan videon är färdig. Ja, här finns min fil. Och då är det bara att trycka på spara. Och då sparas under nedladdningar. Skulle jag vilja sen så kan jag lätt flytta över filen till min enhet. Och dela den med min lärare. Eller kanske hämta en delbar länk som jag kan dela med mig av på lärplattformen. Eller något annat ställe. Tack och hej, så här enkelt var det.